Hej hej! Nu går jag in och filmar poolen. Vad ska vi fylla poolen med? Socker. Vatten. Ja, vatten. Tjenare, tjenare, välkomna till Let's Feast! Var hälsa alla underbara jolikrigare! Vad är det för dag idag, Daran? Today it's midsummer. It's midsummer, och vad menas med midsommar? Alltså, vad är midsommar? Var det inte den när Jesus gick i graven? Nej, jag vet inte. Doris frågade mig faktiskt idag, vad var det Jesus gjorde på midsommar? Jag bara, Doris, Jesus har ingenting med svensk midsommar att göra. Men jag kan inte hålla reda på alla årstider. Idag, kära vänner, midsommar, det är då, ja, mitten av sommaren. Midsummer, midsommar. Alltså i mitten på sommaren. Från och med idag så blir det mörkare och mörkare för varje dag. Idag är det typ så här årets ljusaste dag. Jag har förmat det något sånt. Jag kan ha helt fel, kära vänner. Men i alla fall, igår släppte vi då en video där vi då förklarade att idag så skulle vi egentligen åka ner till Småland och fira midsommar i Småland med hela tjocka släkten. Men det vart ju inte av, för att det ska ju då regna idag, så vi tänkte vi skjuter på hela skiten tills imorgon och lurar vädergudarna, och därav ska vi fira midsommar imorgon istället. Men vad ska vi göra idag då? Idag ska vi jobba på självaste midsommar. Ja. Vi ska fylla en pool med sockerbarn. Men vad mer ska vi göra? Någonting vi som du vill göra? Vi ska köpa Lego-spel och powergama Lego. Och vad mer ska du göra? Vad mer ska du köpa som du haft en craving på i flera veckor? Doris har den här fjongen för kräftor. Hon köpte slut alla på Willys. Och Quantum har inga. Vi har kollat överallt. I varenda ny butik vi går in så går hon till fiskdisken och, finns det några kräftor? Nej, men det är slut överallt, Aran. Men vi vet, men Citygross har! Ja, det vi köpte sist. Men Citygross är då en bit bort från oss. Så vi tänkte då vi ska åka till Citygross, köpa kräftor. Vi måste köpa massa socker. Och sen så ska vi åka till GameStop. Doris ska köpa nytt Lego-spel. Och alltså, Doris, hon är värdelös på Lego. Hon bara springer förbi. Hon samlar inga pengar. Pengar, ingenting. Han ljuger. Jag sa det innan till henne. Doris bara, kan inte du spela Lego med mig ikväll, snälla? Jag bara, nej, för du plockar liksom inga pengar, du bara springer igenom allt. Hon var så arg. Jag såg hennes ögon svartna liksom. Vad är det du brukar göra mot våra barn? Ja, när vi sitter och spelar? Ja, men jag orkar inte spela med någon som inte gör spelet på riktigt. På nej, spela så, för fan med spel och ordentligt. Ta alla pengar. Det är så man kan köpa grejer, det är så man kommer vidare. Spele. Ricky 5 år gammal sitter och spelar med mamma. Mamma sitter och skriker på Ricky, du måste samla alla pengar. Och Ricky, jo, 5 år gammal, och liksom bara springer runt, och jag vet inte vad han gör, och bara springer ifrån dig. Ja, och ni som har spelat Lego, de gamla Lego-spelen, vet ju att så fort man springer ifrån en annan gubbe, i alla fall typ de första, jag tror det var det första Lego-spelet, då var det ju inte split screen, utan så fort en sprang iväg så åkte ju min gubbe efter den andra så här ofrivilligt, så den bara jag bara, sluta. Doris, alltså, världens bästa mamma, världens bästa fru, men otroligt dålig spelare måste jag säga. Vi ska spela Lego. Ja, hon tycker det i alla fall. Men jag tänker, om jag köper lite kräftor åt dig, så kanske du liksom kommer tänka på annat och äta dina kräftor. Han ska spela kräftor. Kräftor med mig. Han ska spela kräftor med men mig. Kära vänner, vi önskar er alla en riktigt glad midsommar. Hoppas ni haft en grym midsommar, för det kommer vi ha. Vi ska då som sagt fira midsommar imorgon. Så idag tänkte vi att vi ska jobba helt enkelt. Men jag ska sjunga en sång till er först. Okej, okej. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Hey, hey, hey. Vi får ta en match den där. Men nog talat om det här, kära vänner. Vad säger vi nu, Doris? Nu kör vi! Och nu vart ju introt helt klas. Vi spårade ganska mycket där och Doris började snacka om sig Lego. Men idag, kära vänner, alltså vi har ju då en sockervattsmaskin, och jag vet att vi har köttat ganska mycket videos med den, men alltså den är ju så sjukt awesome att vi känner att vi måste liksom använda den till en absolut sista video. Och som ni kan se här borta så gjorde vi en video för, vad var det, typ ett år sedan, Doris, vad var det vi gjorde för något? Fyllde en pool med popcorn. Alltså på riktigt, vi fyllde då en megastor pool med popcorn. Och alltså det tog, alltså hur många timmar tog det? Alltså typ 20 timmar nonstop med bara poppande i mikron, poppande i kastruller, och hela området luktade typ gammal bil. Biograf. Hela vårt hem var flötigt. Ja, allt var mega flötigt och där. Men så idag tänkte vi göra i stort sett samma sak, fast istället med popcorn så fyller vi då en hel pool med sockervadd. För jag är lite nyfiken, om man tar och hoppar in i poolen, landar man mjukt då? Eller liksom slår man bara i backen? Eller liksom, vad händer? Och där ska vi då ta reda på idag. Så Katalea, kan du säga någonting på norska? Nej. Doris, ge oss lite norska. Jag begriper inte varför du ska vara sån jävla drittesäcken hela tiden. Jag begriper det inte. Jason hatar när mamma pratar norska. Varför då?
Jag vet inte, jag vill inte. Alltså Doris kan på riktigt liksom sitta och prata norska och Jesus sitter och gapar och skriker för han hatar när du pratar norska. Men kära vänner, nog talat om det. Det är ju som sagt midsommar, så att det är faktiskt ett mirakel att så här mycket butiker faktiskt har öppet idag. Och själva GameStop-butiken stänger till 14 och City Gross stänger till 15. Så vi måste öka lite, kära vänner, nu drar vi! Kataleja, kan ni ge oss en flossdans? Wow, Jason, flossdans! Jag måste säga att vädret ändå är relativt fint om ni tar och kollar. Alltså i morse så bara pissar det ner. Men det verkar som det spruckit upp lite, men det står på väderleksrapporten att det liksom ska vara så här skurar idag. Och hur hade ni det med vädret under midsommar? Kan inte ni göra som så här, ni går ner i kommentarsfältet och kommentera. För alltså det slår ju ta med tusan aldrig fel, det regnar liksom 90% av alla midsommar. Eller vad säger du Doris? Ja, det är inte klokt. Vad heter det på norska då? Det är svenska midsommar, tror jag. Då är vi då här vid, utanför GameStop-affären, men jag måste bara fråga en sak här Doris. Mm. Alltså vet du ens vilka Lego-spel du har hemma eller? Indiana Jones, Star Wars 1, Star Wars 2, Ninjago, Harry Potter, Pirates of the Caribbean, alltså på riktigt, alltså alla. Doris har alla Lego-spel. Och anledningen till varför vi går nu, det är då för att hon ska se om det kommit några nya Lego-spel. Ja, det måste jag. Vilken är din favorit Lego-spel då? Jag vet inte, jag tycker om alla, men de jag gillar minst är i alla fall Star Wars, det är så här skumt bara. Hur många av Lego-spelen har du klarat av 100% då? Ja, men det är många, faktiskt. Det är många. Men inte de senaste två. Doris. Det roligaste vet jag, Jurassic Park. Du har inte klarat av ett enda Lego-spel 100%. Du springer igenom och sen så, och när du liksom gjort allting orkar du inte hitta de här hemliga gångarna där. Så då skiter du ut och testar nästa spel. Ja, det kan väl hända. Men min favorit är Jurassic World eller Jurassic Park eller vad den heter med dinosaurierna. Vad hittar du med? Det var dyrt. Lego Incredibles, The Incredibles och den hittade jag. Vilken ska vi spela? Den tyckte jag. Den där fick jag. Nej. Vilken ska vi ha då? Ska vi ha den? Vet att Doris kommer aldrig gå med på att köpa den där, för den där var dyrare och då vill hon ha den dyra. Men fast jag gillar den där katten som har den. Åh, vad svårt. Vi tar båda. Ja, ni kära vänner. Happy wife, happy life. Är det inte som man säger? Ja, nu går vi till kassan. Fan. Så, är du med? Var du glad nu då? Ja. Vad ska vi göra ikväll då? Power game! Nu så ska vi då vidare in. Först då tänkte vi köra City Gross, men vi kom ju på att det finns ju ICA Maxi här i så här, samma köpcentrum. Och Doris vill ju egentligen att vi ska grilla så här broskrängor. Mm. Jag tror inte de har det här. Vi får kolla lite vad för slags kött de har. Och så behöver vi köpa massa socker. Och så får vi hoppas att de inte har kräftor. De ska ha kräftor, annars blir jag ledsen. Men inte så ledsen, för nu har jag spel. Du kom på riktigt typ. Va, hur långt kom du? 2 meter innan du bara hittade massa skit du ska köpa. Ja, men det här är bra att ha hemma. Hälsa. Är det inte det? Hälsa. Du har diskmaskin där då. Okej. Det där kan man bra ha hemma. 2 för 50. Nej, jag skojar bara. Nu har du köpt spel, nu blir det knäckemacka i ett år framöver. Nej. Jo. Na. Du och dina äckliga kaviarmackor. I love kaviar. Den sak jag inte, shit, jag höll på att ramla. Den sak jag verkligen alltså ogillar, det är kaviar. Alltså så här, jag kan tycka om kaviar om man har det lite på ägg, men Doris hon är så här, hon kan liksom typ bara ta en knäckemacka och sen så här tjock lager kaviar på. Man eller så tar man en kaviarklutt här så. Vill du veta vad jag tror Doris? Nej. Jag tror att du är Ragges son ifrån Ronny och Ragge, han. Han. En av hans fru. Han, vet du att jag sa hans son? Hans son? Hans dotter menar jag självklart. Alltså jag måste ju berätta att när jag var liten så var jag jättekär i Ragge. Han var typ det snyggaste jag någonsin hade sett. Och då frågar jag mig genast om det var det snyggaste Doris någonsin sett. Och man ser ut liksom så där. Då undrar jag liksom, är du uppväxt under en sten kanske? Det vet du var du bor, grej och kaviar. En biltemakurv. Vad gör du Katalina? Står upp. Står du upp? Ja. Va, på riktigt? Är du en stor tjej nu? Såna härna. Va, vad har du fått? Den här. Vad är det för något då? En prutslime. En prutslime? Ja, något aktigt. Något aktigt, prutslime-aktigt ungefär.
Ja. Men kära vänner, nu måste vi ta och försöka hitta sockret. Och alltså, så här, det är det jobbiga när man går in i så här, nya butiker. Alltså, så här, visst, det är ju inte första gången vi är här, men alltså, vi hittar verkligen inte. Och då, liksom, då måste man så här, springa fram och tillbaka typ 20 gånger fram och tillbaka i butiken. Och idag så är det ändå midsommar. Alltså, jag tänkte så här, på midsommar, de flesta har väl köpt allt de behöver igår. Vad var alltså, det jag sa till dig då? Att sjukt mycket folk är ute. Folk har glömt att köpa gräddfil och sill. Vad är det med dig idag? Ja, just det, jag var inget här. Har vi svaret på varför hon är så jävla glad. Happy wife, happy life. Alltså det här är så roligt. Titta, ät snart. Sänkt pris. Och alltså det får mig att genast tänka på det här avsnittet av Superspararna. Så en massa människor som var såhär jättemega snåla. Och då var det en kille som alltid gick och letade efter såhär typ gamla. Såhär, utgångna. Ja, nästintill utgången. Såhär, bara någon dag kvar och bäst före datumet. Och vad var det han sa att maten var då? Mogen. Den är extra mogen. Maten är extra mogen. Nej, nu ska man inte vara sån. Vi köpte faktiskt den där flanksteken som var extra mogen. Men alltså, jag tycker det är lite fel att se på maten som extra mogen. Men att har den inte gått ut. Och man vet ju det att liksom, bara för att bäst före datumet oftast har varit, så är då liksom, det är inget fel på maten. Så det vi köpte nu blir då att vi har köpt såna här. Och det här är då karékotletter. Alltså vet ni hur goda de här är? De är lite så här fläskiga och oinkiga, som man kan säga ganska mycket fett på. Men du gör det som så här att du kör dem här på grillen i bara liksom bara några sekunder så att de får yta. Sen åker de in i en ugnsäker form och in i ugnen. Då blir de så här att de smakar grillat samtidigt som de är så här sjukt möra och de blir jättegoda. Kolla vad fina. Nu är hon igång igen, Doris. Var det inte vi som kastade alla våra glas för några dagar sedan? Men det här är plast. Jaha. Det kan vara bra att ha. När man har barn... Hashtag hoarder Doris. Nej. Kolla Doris! Här, titta. Så här måste vi ju ha. Titta. Bara 5 Nej. En solcellslampa. Nej. Nej, jag bara skojar med dig. Ska vi ha grönsaker eller något? Ja, vi ska ha massa skit. Eller vi ska ha massa socker. Och vi ska ha massa grejer. Men vi ses när vi är hemma. Nej, jag tänker som så här. Att vi syns när vi är borta i frysdisken. Ska ni få se besviken Doris blir när de inte har några kräftor till dig. De måste ha det. Tror du det? Mm. Ja. Nej, jag tror inte det. Den som väntar får se. Nu, kära vänner, är actionmusik igång. För nu är Doris på jakten på kräftor. Nej! Mm. Fan, hon hittade! Nej! Kräftor och power game! Alltså nu kommer på riktigt hela våran lägenhet stinka gammal fisk. För Doris här, hon säger varenda gång, ja men jag går ut med soporna när jag är klar, jag går ut med soporna när jag är klar. Men brukar du gå ut med soporna när du är klar, Doran? Nej. Nej, för det är pappa som brukar få göra det. Men kära vänner, nu har vi allting vi behöver från affären, så nu tar vi och beger oss hemåt. Och sådär kära vänner, så var vi då hemma, jag har varit här med tusan lite i där. Vad är Doran? Jag tvättar diskbänken. Du ser lite sneaky ut. Vad har du i fuffens? Jag har ingen fuffens för mig. Hon har något fuffens för sig, kära vänner. Nej, men jag vet inte vad det rör sig om. Men kära vänner, nog talat om det. Nu är det då dags att skapa världens största sockervadd. Och då kanske ni tänker, men Christian, det kommer ju vara, allting kommer vara i en pool. Det kommer inte vara världens största sockervadd. Fast det kommer ju egentligen att bli det. Med tanke på att poolen som vi har då inte liksom en liten babypool, utan poolen vi har är ändå relativt stor. Och det kommer då krävas otroligt stora mängder sockervadd för att liksom fylla upp den. Och då med andra ord så tänker jag att egentligen så borde det ta med tusan bli världens största sockervadd. Med tanke på att den kommer bli mycket mer sockervadd mot vad vi gjorde då i våran tidigare världens största video. Men kära vänner, det här bordet ska flyttas på. Vi ska bära in själva poolen hit, den ska blåsas upp. Det är massa skit vi ska göra, så vi tar helt enkelt och sätter igång. Till ett problem här. Här nere har ni själva poolen. Alltså jag var 100% i min hjärna att vi hade kvar den här poolen som från när vi gjorde liksom den här popcorn-videon. Och alltså den poolen var ju, den var ju sjukt stor. Den var ju typ härifrån bort till väggen, alltså typ 3 meter eller något sånt där. Och den här poolen är ju då inte lika stor. Men ja, alltså det är midsommar. Jag kan inte åka iväg och köpa en större pool. Så vi får helt enkelt liksom ta vad vi har och försöka fylla upp den här poolen. Den är inte så liten ändå. Alltså det är liksom ingen babypool och den är liksom inte jätte liksom låg om man säger. Så den är ändå relativt djup. Och jag tror ändå liksom att vi kan göra vårt experiment genom att fylla upp hela vägen och sen testa hoppa i och se om det liksom dämpar någonting sockervadden eller kommer man liksom bara faceplanta ner i marken eller liksom vad händer? Det ska vi då ta reda på, kära vänner. Så nu tar vi och blåser upp själva poolen. Kör vi. Inte mega stor, men jag skulle inte säga att den är mega liten heller. Alltså, den var lite större än vad jag trodde, ärligt talat. Och det här gör mig riktigt lycklig, för som ni kan se, alltså den har riktigt, riktigt höga kanter.
Det här kommer bli awesome, så nu tar vi och rullar fram sockerbandsmaskinen. Då är då allting riggat här som ni kan se. Där har vi sockerbandsmaskinen, här har vi poolen. Och jag tänker att det blir ganska smidigt för mig att liksom bara stå bredvid. Och det finns ju då flera stycken olika strategier vi skulle kunna göra när vi fyller själva poolen med sockerbad. Och det första är ju då det traditionella liksom sättet att du kör på en strut eller på en pinne. Du kör på det, det blir en boll, sen tar du den till poolen och så bara liksom drar man av det, så blir det en boll i poolen. Eller så kan man liksom stoppa in handen och köra och bara ösa över. Men att sockerbad, som ni vet, alltså jag tror det kommer krävas väldigt, väldigt, väldigt mycket för att liksom fylla upp hela poolen. Med tanke på att sockerbad, det är då väldigt fluffigt. Och det är också väldigt lätt hänt, för det krävs inte mycket alls att man bör liksom pressa sockerbadden för att den då ska bli väldigt, väldigt liten. Så jag tänker att jag kommer göra liksom traditionella sockerbadstrutar och bara liksom ösa ner allting i poolen. Och det här, kära vänner, alltså det kommer ta en väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Och det är så här vi firar våran midsommar. Jag skulle inte byta det mot något annat jobb i världen. Så nu, kära vänner, tar vi och sätter igång! Okej då, kära vänner, det har då gått några timmar som är hårt arbete och alltså kolla på mig hur jag ser ut. Ni ser mina armar här, ni ser min tröja, kolla mina byxor, alltså det är verkligen, alltså det är dunderkladdigt. Jag är då kladdig från topp till tå, men att det är lite spännande här nu. Nu ska ni få se om mitt hårda jobb har liksom lönat sig. För på noll så kör vi en swoosh, ska ni få se hur det ser ut. 3, 2, 1, wow! Alltså seriöst, ser ni hur mycket det är eller? Det är bra mycket mer än vad man tror. Och det ser ut som så här fina, fina bomullsbollar typ. Och när man kollar på det så här, då ser det liksom ut som jag skulle kunna göra ett magplask rakt ner och jag skulle landa mjukt. Fast jag tror ärligt talat inte det. För om jag känner lite, alltså, ja. Och nu är det då dags och bada! Hur känns det, bara? Bra! Är det mysigt? Ja. Får jag testa hoppa i en gång? Ja. Är du redo? Ja. Få! Ah! Aj. Alltså det var, shit, kolla. Mitt ansikte fastnade verkligen i sockervadden här. Alltså det var precis som jag trodde. Det var liksom, aj, det bromsade inte in någonting. Jag var liksom helt platt som en pannkaka. Men nu, barna, kan du få ta och bada lite? Inte gott. Men gott. Vad fort det vart lite. Ja. Alltså ni såg ju själva hur mycket sockervad det var för bara några sekunder sedan. Alltså kolla! Det blir verkligen häftigt, kolla! Ser ni? Det är lite boll! Ja, det blir ungefär precis som Doris sa bakom kameran nyss. Det blir exakt som snö! Hur känns det, barna? Nej! Men jag är fortfarande chockad alltså! Det var så, så där mycket sockervad blev då så här lite. Men kära vänner, det var för oss den här gången. Åh, nu vill TV! Vad gör du då, Doris? Bombad! Du med knappen! Men kära vänner, glöm för fanan inte att prenumerera. Då kunde, alltså, det här är bara början på liksom de galna sakerna som, alltså, ni som har följt oss ett tag, ni vet ju då vad vi är kapabla till. Och sådana här videos vill ni verkligen inte missa, så se verkligen till att trycka på den här prenumerationsknappen. Men kära vänner, det var inte oss den här gången då, precis som vanligt, tryck på den här knappen. Gilla och gilla. Det var inte oss den här gången, hejdå.